Ja, nu är vi här uppe i Grönklitt igen. Känns jätteroligt. Tradition som vi har i klubben. Jag har varit uppe här i nästan 20 år tror jag. Och ja, det går som på räls här. I år är spåren riktigt fina och ibland brukar det bara vara elljusspåren, men det är så kul att få komma hit och starta säsongen. Så det är härligt.